Då säger jag välkommen upp Peter Bergman. Nu ska vi se om jag hittar den här. Jag har lovat att bistå dig med, inte med entimetern, men med bildknappen. Hejsan Peter Bergman, hej. Som är naturvårdschef på Sveaskog. Och du har en bakgrund, en lång bakgrund inom biologins värld. Och inom framförallt skogens värld, för du började faktiskt din bana på ett ställe jag känner väl till, eller hur? Ja, du tänker på Öland. Jag tänker på Öland. Ja, där har jag varit och studerat humlor och deras parningsbeteende. Fantastiskt kul. Det glömde jag säga, jag är ju också knuten till Station Linné som det heter idag. Tidigare Uppsala universitets forskningsstation på Öland. Där tittar du på doftkommunikation i samband med pollinerande humlor. Jättekul. Men sen fortsatte din bana på Skogsstyrelsen där du jobbade med info, utbildning, naturvård. Och nu som sagt Sveaskog under större delen av det här millenniet. Och idag är du chef. Ordet är ditt. Jag sätter mig här och bistår. Ta första bilden kanske. Eller det här är första bilden. Vi kan låta den här ligga kvar. Hej allihop. Ni har ju redan sett att jag inte är som alla andra. Så det är lika bra att jag talar om från början att jag har två medfödda handikapp. Dels en medfödd CP-skada och dels är jag född i Göteborg. Så nu vet ni detta. Och i dessa pandemi- eller postpandemitider, det smittar inte. Så att, nu kan vi lämna den biten. Men så, jag är här för att prata om Sveaskogs arbete med arter och artfynd. Vi är ju ett statligt ägt skogsbolag som äger 14% av den svenska skogsmarken. Så det är klart, vi har en påverkan och vi måste ta ett ansvar för naturvårdsarbetet. Jag tänker ge tre exempel på hur vi använder den här skattkistan som artportal faktiskt är. Så om vi tar nästa bild. Detta är en skärmdump från vårat skogliga GIS-system. Där röda områden är avsatta frivilligt eller formellt. Det gröna är befintliga eller blivande hänsynsytor. Men det som är viktigt här och som den här pilen fokuserar på, det är alla de här runda prickarna som motsvarar ett eller flera artfynd. Varje månad hämtar vi in det nya i artportalen vad gäller ett antal naturvårdsintressanta arter för att hela tiden kunna ha ett uppdaterat system. För arterna är jätteviktiga, inte minst i samband med naturvärdesbedömning. Ungefär hälften av prickarna på den här skärmen har andra rapporterat in och ungefär hälften har vi själva rapporterat in. Så det är ett givande och tagande mellan oss och artportalen. Och det är ju då i samband med naturvärdesbedömning. Detta är mitt första exempel. Där vi har en naturvärdesbedömning som är väldigt fokuserad på strukturer. Död ved, naturvärdets träd, kontinuitet och annat. Men arterna är ju jätteviktiga i det här. Och kan ses som kvitton eller vidimeringar på att vi hittar biotoper med högt naturvärde. Så att i mitten med det här försöker jag illustrera hur en naturvärdesbedömning i fält summeras visuellt med inventeringspunkter, artpunkter för att sedan föras över till
en naturlig bedömning som då avgör om skogen ska brukas eller avsättas. Och vi har precis i nu anammat ett otroligt bra tillsynsarbete, tillsynspaket som Skogsstyrelsen har jobbat fram och använder i sitt tillsynsarbete. Där de bland annat beskriver hänsynskrävande biotoper på ett riktigt, riktigt bra sätt. Och där de också ger ett ganska stort utrymme för arter. Så nu under maj, juni, juli ska all fältpersonal utbildas i detta för att vi ska bli ännu bättre på kopplingen mellan arter och biotoper. Andra exemplet är ifrån hösten 2020 när den nya rödlistan var lanserad. Då fick vi hjälp av Artdatabanken att ta ut alla fynd om nästan 4000 naturvårdsintressanta arter. Och vi ville då ha de här fördelade både totalt i en viss geografisk region och även uppdelat på vårat markinnehav i samma region. Och här är bara ett exempel på hela Sverige. Av de här 3962 arterna så var det många som inte ens förekom på våra marker. Men av de som gör det, 1587 arter, där kan man gå vidare och lära sig mycket mer om dem. Här är bara en enkel uppdelning som visar att 450 arter av de här finns representerade med mellan 10 och 99 fynd på våra marker. Man kan också splittra det här på olika sätt. Här har vi gjort det på organismgrupp för det samma kategorisering. Men för att se vad det är för organismgrupper som förekommer på vårt markinnehav. Man kan lika gärna dela upp det på substrat, skogstyper, rödlistekategorier och mängder av sätt. Och givetvis kombinationer av dessa. Allt i syfte att använda de cirka 200 000 artfynd som finns registrerade på våra markinnehav. Men det är kanske när man kommer ner på en lägre geografisk skala det här blir riktigt intressant. Och här är ett exempel från Norrbotten. På vårt markinnehav i Norrbotten, där vi då äger ungefär en tredjedel av skogsmarken, hittar vi 414 arter av de här nästan 4000. Och det är ju inte konstigt i och med många av dessa löv- och ädellövarter. Och även här bara ett exempel på hur man kan kategorisera de här. 215 arter förekommer 1-9 gånger. 15 arter över 1000 fynd. Och det är absolut ingen värdering i det här. Arter bland de här 15 är minst lika viktiga som arter bland de andra staplarna. Detta är bara ett sätt att börja bena i det hela. Och slutpunkten är ju att få fram en artlista, en åtgärdslista, en skogstypslista för till exempel varje ekologiskt landskap som är den minsta planeringsenhet som vi jobbar med. Exempel nummer 3 är jättespännande. Det är utvecklingsprojekt tillsammans med Greensway. Detta är
komplicerat. Detta är AI-modellering och jag fattar inte hälften. Men det som är så fint idag är att vi gör detta tillsammans med Alejandro och Olof på Grinsö. Och Alejandro kan det här och står i pausen här efter och kan med en ängels tålamod på ett ytterst pedagogiskt sätt till och med få mig att förstå, i alla fall för stunden, hur allt det här fungerar. Men ni kommer säkert lyckas mycket bättre. Det går ut på att använda artfynd i artportalen tillsammans med befintliga miljövariabler från vår naturvärdesbedömning för att på region- eller landskapsnivå kunna förutsäga arters förekomst. Jag tänkte avsluta det här med en exempelbild som är så pass lätt så till och med jag kan dra den för er. Detta är efter 100 sidor modellering AI och så kommer man fram till något sånt här. Den lilla kartan uppe till vänster är Gåsbergs värdetrakt som är en värdetrakt i den gröna infrastrukturen som Länsstyrelsen i Dalarna jobbar med. Det är där vi har valt att göra det här projektet. Ni ser att det är olika mängder starkt grönt på kartan. Och mycket grönt innebär att det är mycket förekomst av ekologiskt intressanta substrat. Sen kan man ta ut en större ruta av det här. Och det är alltså den vi ser till höger. Där varje pixel eller mindre ruta i sig ger en sannolikhet för att i det här fallet hitta rödlistade arter. Och det som är extra spännande här det är att ni ser den gröna rastreringen på kartan. Det är de skogar vi redan har identifierat och satt av. Och nu kan du peka med den här. Det finns ett område där det är uppåt och lite vänster. Bra! Där är det ju väldigt mycket rött, men ingenting avsatt. Så att för nästa steg i det här, det är att det åker ut i fält och verifiera och vidimera. Är det så att vi inte har upptäckt det här än? Och går det här att använda? Otroligt spännande. Så tre exempel på att artportalen är kanonbra och vi använder den hela tiden. Och vi har fått så stränga order av Pavel till och med jag vet är gott. I mål, tror jag. Tack så mycket, Peter.